Bjarne Hurtig, 25 år, elitseriedebutant, närmast från Tingsryd, Stångebrohallens nya idol. Men det var ett namn vi hört förut som fick fart på ett ganska trögstartat Linköping mot taggat Timrå. Stefan Myhren Gustafsson såg luckan bakom Philippe Rodeville i Timrå-målet. Timrå replikerade 37 sekunder senare. Niklas Nordgren med hjälp av en touch på Linköpings back. Men sen på det slut på det roliga, Mikael Sandberg spikade igen sitt mål. Rodeville hade det jobbigare. Fransmannen såg ingenting när Reina Karlsson först skymde all sikt och sen styrde in 2-1 på Barry Richters skott. Timrå har speed i spelet, men laget saknar tyngden när chanserna dyker upp. Timrå har gjort förvånansvärt få mål med tanke på lagets offensiva lusta. Det stora vägde, det var då Bjarne Hurtig förlöste. Bjarnes första elitseriemål var kanske den hårdaste träffen i karriären. Men Hurtig vågade nu ta initiativ och Rodeville sviktade. 4-1, ett skott långt utanför blå. Timrå försökte och försökte, främst genom Henrik Zetterberg såklart. Men det slutade oftast här med stök och bök i ett hörn. Linköping hade mycket hjärta och Micke Sandberg stod så där stadigt som han måste göra om inte LHC ska trilla tillbaka under sträcket igen. På slutet fick den entusiastiska hemmapubliken lite mumma för erlagd avgift. Brandon Convery klappade in 5-1 på Peter Berntsons passning. Och 6-1 var riktigt skönt att skåda för puckfreakar. Flippen från Per Eklund och skottekniken signerad Stefan Myhren Gustafsson. Men kvällen, den tillhörde Bjarne Hurtig. Ja, vi spelade bra den sista matchen. Vi har ett ganska tungt lag. Och vi checkar på och kämpar, så det kan det bli så här. Det var bra lag, jag vet idag tycker jag. Vad har du att hälsa till Kalle Berglund? Ja, man kan göra fel. Ja, Kalle, Linköping, riktig succénykomling. Har du tippat fel? Det får vi se när serien är slutspelad, Johan. Men jag tycker det är väldigt starkt av Linköping att komma tillbaka och prestera det spelet de gör nu efter en knackig start. Var det ligger lagets styrka? Ja, det är förmodligen ett härligt go i gänget och de visar stort hjärta.